Den vanligaste frågan jag får är, när är det dags att byta hjälm? Ja, rekommenderad livslängd på en hjälm är ungefär 3 år. Och det gäller då från dess att du börjar använda den. När du börjar utsätta den för dagligt slitage, den utsätts för sol, väder och vind. Då mattas materialet ut och ungefär 3 år är en bra rekommendation där. Sen såklart, om det finns synliga defekter på hjälmen, om den har sprickor, bucklor eller stora repor eller någonting, då bör man fundera på om det är dags att byta. Sen såklart kan det också vara så att du har varit i backen utan att det syns några direkta defekter på hjälmen. Men du bör byta ut den om det är så att du har slagit i huvudet hårt i någonting. Sen är det också viktigt att du har rätt storlek på hjälmen. En för liten hjälm som sitter fel för högt på huvudet är inte bra. Och en för stor hjälm som kan röra sig för mycket är inte heller bra. Så då bör du fundera på att byta hjälm.